Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? Times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. Det där var så vackert. Det var så himmelskt vackert. Älskar dig. Älskar dig med. Tack, Maria. Jag med. Tack. William, vet du vad jag har märkt? Du är som allra, allra bäst när det är duett-tema. Du gjorde det med Candiato och du gör det ikväll igen med Mariette. Och vet du vad jag tror det beror på? Jag tror faktiskt att den kvinnliga närvaron på scenen ger dig styrka. Vänta, varför skrattar ni åt det? Vänta nu, det där jag var inte skämt. Jag gillar tes, Nicky. Den kvinnliga närvaron på scenen ger dig självförtroende och styrka. Det är faktiskt sant, för du skiner igenom på ett helt annat sätt de två gångerna du har gjort duetter. Och framförallt sådana här begåvade talanger som Marietta, så du är elektrisk. Nu är det så här, jag måste säga en sak. Mariette var hemma i mitt vardagsrum när hon var 16 år. Jag sa, den här tjejen kommer gå hur långt som helst. Nu står hon här, du är 16 år, som en stora syster till dig. Och det som har liksom Messi och Ronaldo i samma fotbollslag. Ni levererar i symbios, ni sjunger fruktansvärt bra. Och din falsett när du gick upp, det är liksom, den vill jag bara lyssna på i repeat, på repeat, på repeat, på repeat, på repeat. Fy fan vad bra! William, du skakar! Ja, tack så jättemycket. Så himla bra jobbat. Förra veckan så var det liksom emotionellt. Den här veckan blev det också emotionellt igen. Gå ner och prata nu med Per. Bra jobbat, hörni. Underbart.